När morgonen kom hoppade Roger Ballis med ett skutt upp ur sängen. Han hade sett fram mot hotellfrukosten ända sedan de tog in på hotellet kvällen innan. Vakna era jävlar! Vi ska äta frukost nu! Ropade Roger Ballis för att väcka de andra. Det var inte bara Roger Ballis som sov i rummet. Det var också Olle Olle, Smällfete Sigge och de sex inhyrda medlemmarna från Luftwaffe. De hade sovit i samma rum för de hade inte råd att hyra varsitt. 9 personer i ett enkelrum. Det var ganska trångt. Därför fick Roger Ballis sova i sängen, Smällfete Sigge i soffan och resten fick sova på golvet. Från början hade de tänkt slåss om vem som skulle sova i sängen och soffan. Men Olle Olle tyckte att de kunde dra lott istället för att spara på krafterna tills de skulle besöka nästa tidningsredaktion. Samtidigt, på en parkering i Filipstad, vaknade Börje Lundin av att någon knackade på rutan till hans epatraktor. Eftersom rutan hade frusit fast och inte gick att veva ner så fick Börje öppna dörren och kliva ut istället. Vet ni om att tomgångskörning är tillåtet i högst 1 minut? Sa mannen, som visade sig vara en polis. Ja, men vi har inte stått här så länge, svarade Börje sömndrucket. Inte, vi har fått rapporter om att ni har stått här med er bil hela natten, sa polisen. Det är ingen bil, det är en epatraktor. Och förresten skiter jag i om man inte får köra på tomgång, sa Börje och började bli lite irriterad. Inte den tonen, tack. Om inte ni skärper er så tar jag med er till stationen. Dessutom så blir det böter för att ni har kört på tomgång hela natten, sa polisen. I helvete, protesterade Börje. Då klev också Sven ur bilen för att pissa. Då fick han se polisen ta polisgrepp på Börje. Då tände Sven genast till och hoppade på polisen och fick ett rejält tag om nacken på honom. Polisen började fäkta och hoppa för att skaka av sig Sven. Men innan han hann göra någonting så sänkte Börje honom med en välriktad vänstersving. Åh, tack för hjälpen Sven. Jag tror han blev lite sur för vi hade epatraktorn på i natt. Ja men vad fan, man måste ju ha motorn igång så vi får någon värme när det är kallt, sa Sven, som inte alls kunde förstå varför polisen hade klagat. Innan de fortsatte resa norrut kom Börje på att de kunde ju passa på att dela ut några av reklamlapparna som de hade fått av Hitler. Stoppa en lapp i snutens ficka också så kan han köpa några kassetter när han vaknar, höhö, sa Börje. Efter att ha lämnat Filipstad så körde de norrut mot Vansbro. Tanken var att de skulle åka så långt norrut som de kunde på en vecka och dela ut så många reklamlappar som möjligt. Ett par timmar senare, efter att man hade lämnat Filipstad, så började de höra polissirener bakom sig. Sirenljudet kom allt närmare. Tror du det är polisen som vi slog ner som har vaknat, Börje? Sa Sven. Ja, det måste det vara. Synd att epatraktorn bara gör 70. Vi kan nog inte köra ifrån snuta, sa Börje. Men Börje, kan vi inte slå ner några snuta och ta deras bil? Undrade Jungbacken. Ja, det kan vi göra. Vi kan ju låtsas att vi ger oss och när de sätter oss i bilen så slår vi ner dem, sa Börje med ett litet flin. Sagt och gjort, de stannade epatraktorn med en tvärnit och klev ut. När polisen kom ikapp Börje och kompani så stod de vid epan och väntade. Börje höll händerna över huvudet och tänkte låta sig arresteras. Men när han såg att det bara var 3 polisbilar, då tyckte han att de kunde bara slå ner poliserna direkt istället. Börje behövde inte säga någonting om sin plan till Sven och Jungbacken, för de tänkte exakt samma sak. Konstapel Jung gick fram för att sätta handklovar på Börje. Men just när han skulle sätta den första kloven runt Börjes hand så fick han sig en vänster uppercut så han flög en bit upp i luften innan han slog ner i backen. De andra poliserna drog genast sina tjänstevapen. Men innan någon hade hunnit få fram sin pistol så hade både Sven och Jungbacken hunnit däcka varsin polis. Och Börje hade redan släckt sin andra polis. Då tog de poliser som fortfarande var vid medvetande och gömde sig bakom en polisbil för att tillkalla förstärkning. Samtidigt som poliserna anropade polisstationen så passade Börje, Sven och Jungbacken på att lasta över alla sina saker. Reklamlappar, kassetter, ölbackar och brännvinsdunkar från epatraktorn till en av polisbilarna.
Alldeles innan poliserna hade framfört sin begäran om hjälp så hade bröderna Lundin och Ljungbacka Erik hunnit ta en av polisbilarna och lämna platsen. Ja, det gick ju bra det här, Ninga, sa Ljungbacka Erik efter att de kommit iväg. Ja, vi kan ta och fira med att dricka varsin öl, sa Sven och sträckte sig efter en ölback som stod på golvet. Ja, vilken bra idé. Vi har ju inte hunnit drucka någonting idag än, sa Börje och tog emot en öl från Sven. Alla tre öppnade sin öl nästan samtidigt och tog en stor klunk direkt. Men glädjen blev kortvarig, för strax efter att de hade druckit ur sin första öl dök ett tiotal polisbilar upp i backspegeln.